är du för att Gud ska ha omsorg om dig. Hans kärlek för dig, den skriker. Vem är du inför honom för att han ska beskydda dig? Vad har du gjort som är mer än de som är döda idag för att du ska vara mitt liv? Titta runt om din familj. Vilka är det som är döda? Men dig har Gud bevarat. Därför ska vi prisa honom nu. Upplöj honom, kalla honom för alla hans berätta för honom allt det goda som han gör i ditt liv. Vem kan vi jämföra honom med? Himmel och jul tillhör honom. Han är stor, han är lång. Han är allt för oss. Han dog för dig och mig. Thank you.
Yeah.
Yeah.
accompagne au cours de l'Esprit. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il y a seulement un programme à Monsieur Anoulaï. Il y a un long programme là. Le lingue to mesana. Sous son elango. När vi hör något vad. Vi brukar inte predika. Men du har exhortation. Du är lind i sig. Vi ger bara lite uppmaning. Jag har inte kommit med biso. Du har alltid koncentrerat dig på min biso. Vi ska fortsätta vara koncentrerade. Du har tagit en vers i min kong. Vi ska läsa en vers. Jean 14. Johannes evangeliet kapitel 14, vers 6. Ce qui te suit, tu peux écouter là. Den som har fått kan läsa. Esaïe, verset mon coro, vraiment, tu kan l'en même en tout. Det är en vers som alla känner till. Tu tänker la kombo na Yesu. Yesu alobi na ye. Ngai nazali nzela, nazali solo, pe nazali bomoi. Moto moko te akoki kokende epai ya tata soki aleki epai na ngai te. Alléluia. Amen. Ya somo na verset o yeza na biloko misato. We then have from them her verse so can be draw three soke. Oyo tokomeka ososola mpona nini Yesu alobi te ye azali nzela, azali bomo ipe azali solo. Vi ska försöka förstå varför Jesus säger att han är vägen, han är sanningen och han är livet. Vi ser totalt verset oyo. När vi tittar på den här vers. Du är bien mamala. Som vi känner. Men ezali verset moko o esengeli ke to se rappela ka momanioso. Det är en vers som vi borde komma ihåg hela tiden. Pe ko se rappela ka la teme ko comprendre yango. Inte bara komma ihåg men förstå det. Parce que awa Yesu. Här så säger Jesus. Du ne bandeli déjà verset oyo. Från början på versen, eller kapitlet, Jesus amuna kite baye oliva zaya kitena na mawa. Jesus såg att hans lärjungar var ledsna. Parce qu'il y a bonne na nukutu dom na chapitre o eleki. I föregående kapitlet. Azala ki deja ku annoncete ye akokufa akokende. Han började redan förbereda dem genom att säga att han kommer att dö, han kommer att lämna dem. Men kut alobela kingo ezalaki Juda. Och han talade till Judas. Det är moko katikati na bino aboteka. At end of er komero. Alors maloba wana ezalaki mena ko pesa et puis pesa ki mena baye koli mawa. Odam odan dam yude na yunga na lesna. Bona français mena maloba ka donc ezali angoisse. Dom blev oroliga. Dom fick ångest. Ya ko tala moto yo. Azali ko sunga bango azaki présent na bango tellement nyonso. Nej, de förstod att den människa som hjälpte dem och som var med dem hela tiden. Moko kati na bango Toma atuni alobi me mokonzi. Thomas frågade honom, Herre, yozo kende wapi? Totalement on na verset cinq. Vad ska du ta vägen? Och det står på vers 5. Babina misuwe. Toma lui dit. Seigneur, nous ne savons où tu vas, comment pouvons-nous en savoir le chemin? Thomas frågade honom, vi vet inte vad du ska, hur ska vi kunna vägen dit? Alléluia. Amen. Parce que yes déjà valait ko komeka, ko yisa bango makambo to esika o ya ko kene. Jesus försökte berätta för dem vad han skulle. Yeah, he said, "I'm going to go to my papa." And so, Borat, you're going to my father. Alleluia. Amen. Now, see, Katika, na bongo ba, vanda kimi ba kumi umutu na mesi. Ko yazo isaviso, papa, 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 mu azalaka wapi? Kanske de frågade sig sinsemellan. Han talade om att gå till pappa. Vem är pappa? Han säger hela tiden, jag ska åka, jag ska åka. Vad ska han åka? Epi asuki ka wanate alobi ke biso peto kolandae me nzela ngo za wapi. Oh, han säger att vi kommer att följa efter honom, men vad är vägen? Yamona verset 6 awa. Therefore står det i vers 6. Alobi te
Gai nazali zela. At jag är vägen. Solo. Jag är sanningen. Pelomo. Och jag är livet. Alleluja. Amen. Ezali motuya. Det är viktigt. Ya kuyebate. Yesu. Mwana nzamu. Att veta att Jesus Good Son. Azali kolobate. Nazali kokende pa ya papa. Säger att jag ska till min fader. Et puis même la liboso alobi ke na esika nazo kende kobongisela bino bisika. O innan dess säger han att jag ska dit för att förbereda platser åt er. Alleluja. Amen. Nazali kokende kobongisela bino bisika. Jag ska dit för att förbereda platser åt er. Nasi bango bazali vraiment quand même curieux ya komona te. Donc biso to kokende esika songolo. De var nyfikna. De visste bara att de skulle åka någonstans. Men tolobaka yango tamonios. Vi brukar säga det hela tiden. To Bible, Biblia eza kolobango tamonios. Eller Bibeln säger det hela tiden. Bible, le royaume des cieux. Att Guds rike. Alleluja. Le royaume des cieux. Guds rike. Royaume des cieux. Guds rike. Alors, il y a un royaume monko. Rike. Mais ce qui est total, des cieux, ils allient en pluriel. Ils allient dans l'icolo. Alléluia. En français, ça står det himlarnas rike. Mais Biblia, quand vous avez dit que avant de l'icolo, l'icolo et l'icolo. Et Bibeln säger att han sitter. Över, över och överst. Alleluja. Amen. Det är så att det var en på att komma. Vi går sakta för att förstå det. Le royaume des cieux. Guds rike. Sikoyo, nakati ya royaume wana, ya en roi. I riket så finns det en kung. Alleluja. Amen. Sinon te la boye kobe nango royaume. Annars skulle det inte kallats för riket. Mais Yesu aimoni na mitema ya bayekoli bazali ngoma na mawa. O Gud såg att lärjungarna hade sorg i sina hjärtan. Abona kite kati na mitema na bango c'est comme si ye azali ko abandonné bango. Det kändes som att han skulle överge dem enligt dem. Ya Rubi, så vi tog ordonna na malamu. Ja, då vet de, je azali solo. Och han säger till dem att han är sanningen. Avant que toi kende nzela pe bomo. Innan vi går igenom vägen hos olivet. Parce qu'il faut tout comprendre. Vi måste förstå. Azali solo, nani? Han är sanningen. På vilket sätt? À partir de Jean 1. Från Johannes evangeliet 1. To kiti ti na même na 5-6. Om vi går ner till 5 eller 6. Manana verset 1 malobina kiso. Liloba. Från vers 1 så talas det om ordet. Ezalaki nebandeli. Den som fanns i begynnelsen. Be liloba ezalaki yemo konzambe. Och ordet var Gud själv. So na lobi liloba ezalaki yemo ko Yesu Masia. Om jag kan säga att ordet var han själv Jesus Kristus. Alleluja. Amen. Essayez na biso to comprendre penda verset oyo malamu. Totalement dans Jean 17, 7. 17, 17, pardon. För att förstå den här versen ordentligt så ska vi läsa i Johannes evangeliet kapitel 17. Vers 17. Yebisa bango malobana. 17, 17. Yebisa bango malobana yo. Po okomisa bango bato na yo penza. Pamba te maloba na yo elakisaka makambo nyonso ya solo. Amen. Amen. Na français balobi boye. Sanctifie-les par la vérité. Ta parole est la vérité. På franska så står det så här. Helga de
om genom ditt ord, för ditt ord är sanning. De talar om ordet. De säger att rena dem eller helga dem genom ditt ord. Och ordet, ditt ord är sanningen. Och ordet är Jesus själv. Halleluja. Amen. Det är viktigt att veta att när Jesus säger så. Alla hemligheter när det gäller vägen. När det gäller livet. De är gömda i sanningen. Det är det som gör plats. Styrka. Ebombani katikatina solo. Alleluia. Solo ezali liloba. Liloba ezali yemoko Yesu Masih. Sanningen är Yesu, ordet, och ordet är Jesus själv. Solo oyo. Toyebi yango balobi ke. Quand le fils t'a franchi, tu seras réellement libre. Och denna sanningen, genom denna sanningen så vet vi att när människosonen befriar dig så är du verkligen fri. Halleluja. Amen. Parce que les amis solo moko ou les amis ko kamula les amis ko pesa bomo. Det är en sanning som befriar och som ger liv. Merci koyo. Alobi te ye azali nzela. Han säger att han är vägen. Nzela oye kome mela kome mabise pa ya papa. Vägen som kommer att leda oss till fader. Donte kote likolo bate. Soki oyebi solo te. Det betyder att om du inte kan eller vet sanningen. Okoheba nzela te. Så kommer du inte att hitta vägen heller. Alleluja. Amen. Ezali amo kesho tomatunaki. Och det var det frågan Thomas frågade. Abi, toko kende wap? Han frågade, vad ska vi ta vägen? Pelo, lengeni ni viso toko koma kuna. Och hur ska vi nå dit? Na kote badeba abatuna eme, sikoyo, papa mo oyo lobelaka. Aza wap? Och i början så frågade de honom, den fader som du talar om, vad finns han? Ezaki kesua Filip. Det var Filippo som frågade. Alobi depuis na vanda na bino, bomona na ngaite, bomona na nyete. Och så svarade Jesus, jag har varit med er hela tiden, har ni inte sett mig? Alleluja. To ménager. Vi ska inte blanda. Parce que là ce comme va. Vi vill inte ha några missförstånd här. Alleluja. Amen. Yes, alobi, oyo moningai amoni papa. Alleluia. Jesus säger, den som har sett mig har sett fader. Men som total na phrase aliboso, ye alobi ne depuis bovanda na ngai bomona na miete. Alleluia. Oy borian så fråga han då, ni har varit med mig så länge, har ni inte sett honom än? Och bara vad man som kanisa alobi, oh, men dans ko ye ndes ko asini papa. Och en del trodde det, han som måste vara fadern. Alleluia. Wana na liloba na tambe il faut totanga chapitre totanga chapitre mobimba so totangi 14 totanga mobimba to comprendre tout ça verser mon côté there we lesser God's word vi ska läsa hela kapitel för om vi läser kapitel 14 och läser bara en vers så kommer vi inte att förstå hela meningen. Alleluja. Amen. La verset 7. Au vers 7. Si vous me connaissez, vous connaîtrez aussi mon Père. Omnichène, mais ce qu'on me dit aussi, chère à mon Père. Et de maintenant, vous les connaissez et vous l'avez vu. Alléluia. Alléluia. Et tu vous plais de ce matin ici, Yaba. Ou de blé, vous faut vivre, il est restant. Alléluia. Au moment, Yesu.
Jesus talade inte i liknelse längre. Han talade om hårda ord som liknar ben. Vid den tidpunkten, om du vill veta sanningen, så måste du själv klättra på berget. Och söka Guds ansikte för att han ska öppna dina andliga öron. Filippa lovi na wit. Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit. Och Filippo sa till honom, Herre, visa oss Fader och det ska räcka åt oss. Papa, tandisa biso tata, comme ça et ko kika pona biso. Om du bara visar oss Fader så räcker det för oss. La neuf fois le plus beau. Oui, nia. Il y a si longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu, Philippe. Celui qui m'a vu a vu le Père. Jag har varit med er så länge, Filippos. Har du inte känt mig? Comment dis-tu, montre-nous le Père? Den har sett mig, har sett Fadern. Hur kan du säga, visa oss Fadern? Ah, oui, comme vraiment enseignement au Bimba sur la Trinité. Här är det en hel undervisning om treenigheten. Na yoto nangai oyo asi azwa ngolu ya kolanda oyo Matea ezali kolobela sur la Trinité peut-être pour y comprendre. They elements on better who have to know than at folie undervisning. Mais na yobe oyo comprendre te na koi ko résumer na mukuse. Så kan vi förstå, men du som aldrig har fått det så kan jag summera det. Kom samma kosa ma ko pesa pela ya makokina tango wana tokolobela na sur la Trinité na mnabozito penza. Och den gång Gud kommer att ge oss nåden att prata om det på tiden så kan vi gå i djupet med det. Men sikoyo, il faut koyeba kalobina mute, celui qui m'a vu a vu le Père. Han säger, den som har sett mig har sett Fadern. Parce que yena papa bazali be moko. För att han och Fadern de är en person. Oyebi Trinité wana ezali pena na triangle moko boye. Trienheten, så kan man hitta det som en triangel. O ezali te le Père. Som gör att Fadern. O ezali le Créateur. Som är skaparen. Le Fils. O sonen. O ezali le Sauveur. Han som är frälsare. Alléluia. Le Sauveur pour la vie. Varför frälsaren? Parce que tant Adam et Eva va salaki masum. För att när Adam och Eva syndade. Ah, det är någonting bara när jag är där. Gud kastade dem från lustgården. Ben, Jean 3:16, var vi lämnade det på Nzambe ligaki mo. Och i Johannes 3:16 så är det skrivet att ty Gud älskade världen. Akela ki mo kili motona bokokani nae. Han skapade människan i sitt eget moto abunga. Och han ville inte att människan skulle gå vilse. Han sände sin enda son pona ye bisoto zwa bomo. För att vi ska få liv. Mori mosa. Den helige ande. Balobi ni consolateur. Den tröstare. Alleluia. Na foran na nasoda balobi hjälpare. Och på svenska så brukar de kalla honom också hjälparen. Alleluia. Ça veut dire yende ay kozwa mission après komatana Yesu oyo tozali kobonde la tamo nyonso te tozali na ye. Alleluia. Det är han som tog Jesus plats när Jesus åkte tillbaka. Vi är med honom hela tiden. Na bango misato. Alla tre. Bango bazali kosala bonzambe. Det är de som gör den enda gudomlighet. Parce que bango lobo tokolo ba de Dieu le Père. Vi kan säga Gud Fadern. Dieu le Fils. Gud Sonen. Dieu le Saint-Esprit. Och Gud den helige Ande. Bango nyonso bazali bonzambe. Alleluia. De alla är Gud. Donc ça veut dire que oh
Den som har sett Jesus, Messias, amoni papa, har sett fadern. Parce que Jesus azali di loba. For that Jesus is open. Ezali di loba, ezali a verite, yangonde moto kome mabiso, tomo na papa. Det är sanningens ord som kommer att leda oss till fadern. Och det är genom ordet som vi känner Guds närvaro. Den som bekräftar att Gud är mitt ibland oss. Alleluja. Amen. Esika liloba na nzambe zali. Där Guds ord finns. Esika loar na nzambe zali. Där Guds helighet finns. Esika oyo puissance zali. Och där finns också hans kraft. Men esika oyo ezali na mwa mikakata. Men det finns svårigheter. Oyo ezali kosala ke des fois tozali na nzela penza malamu te. Det som gör att vi är inte riktigt på vägen. Du borde ha nåna Luke. Vi ska läsa i Lukas evangeliet kapitel 9. A partir ya verset 57 till 62. From verse 57 till 62. Moto waza lingala hautangela biso. Then some hapo lingala kan läsa. C'est un 7-62. Bibelo biboye. Tango bazalaki kokende, moto moko alobi na Yesu boye. Nakolanda yo epai nyoso okokende. Yesu azongiseli ye. Banyama ya zamba ezali na mabulu na yango. Bandeke ezali na bazala na yango. Kasi mwana ya moto azali na esika ya kolala te. Alobi na moto mosusu, landa ngai, kasi moto wana azongisi mokonzi. Pesa ngai nzela na kende kokunda tata na ngai na 60. Yesu alobi na ye. Tika bato bakufa bakunda na bango na bango. Kasi yo kende kosakola te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye. Moto mosusu alobi mokonzi. Nakolanda yo, kasi liboso pesa ngai nzela na kende kopesa mbote ya suka na libota na ngai. Yesu alobi na ye, moto oyo asimbi kongo mpona kosala elanga, pe azali kaka kotala na sima, akoki te na kosala na bokonzi ya Nzambe. Amen. Alleluia. Le même temps que tu as ainsi qu'à Paul Nzambe, Yesu a pesé l'exemple et a battu Misa. Yesu soit le trois exemples. Oh, il y a un mot à lui, papa, et nana Rolandao, et si qu'à nous, on est ok. Then first person, il y a ce que folle, il y a des œuvres. Mais Yesu, à la quoi il s'aille. Mais Yesu, oui, il s'aille à Tihonon. Te, yé, Azali nanda kupenza kuete. Oh, I'm so at your whole inn boosted. Katina mokili. Poyuda. Alleluia. Andai kolobate, Renan Azali na mamabulu esika ya kumbana. Kapato nda kunaye ya mwa. And say 11 year is kugen hor en hor la de dom yambasai. Bandeke, bazali na bazala na bango. O foglar hor sina small hudor po trena. Alleluia. Mengai. Oyok. Tu peux pas na suka balobi awa na français balobi bu. Tu peux français que sto de so ha. Balobi mais le fils de l'homme. Mais ne n'a pas un lieu où il puisse se reposer et il puisse reposer sa tête. Alléluia. Hor in en plats o vila. Et il nous va m'a cambé belé. De mettre de mecque. Parce que Yesu na mutu na ye. Et le comment que ça est colombaté? Hier ce huvet, ce sont des ensembles qui sont interlèmes là devant. Et ça les mission oyo ayaki na yango. Des vaté optro sont en hâte. Alléluia. Amen. Alors, la mission là, et ça qui te porte,
anka komfort ya mukini. Hans uppdrag var inte att han ska söka efter världens rikedomar. Men ye azaki na posta ya kokoluka esika bato bazali. Och han hade bara viljan att leta efter den människor fanns. Ponate asakola sango mala. För att berätta om den goda nyheten. Ponte bato babongwa. För att de ska omvända sig. Peso babongwa ni bakosala ni bakulanda ye. Och när de omvänder sig så kan de följa efter honom. Ya mibale. Och den andra. Alobite te mokonzi na na bolingi kolanda yo. Han sa, jag vill verkligen följa dig. Men sendeli yao yango na kendena nukukunda moto ya biso akufi bongo simana ulanda. Låt mig gå till hem och begrava min fader, sen kan jag komma och följa dig. Han vite, tika bakufi babikunda. Och han sa, låt dem döda, begrava dem döda. Awa, tozo maloba na Yesu na mabete. Vi ska inte ta det på ett dåligt sätt. Parce que des fois pe verser au ekoma ekoma toujours muta komi ko interpréter en ngengena. For that the verse brukar tolkas på olika sätt. Men det var det Jesus som gjorde va. Vad vill Jesus? Vad menar det Jesus med det här? Parce que tout d'abord il faut connaître la personnalité na Jesus. Man måste veta hans personlighet. Koeba identité na Jesus. Man måste veta hans identitet. Koeba Jesus alikuwa na mkilipo na kusalimia. Man måste veta varför han kom till juden. Sima ogonde o comprendre verset. Sen kan man förstå. Exactement que autant verset bolo bola so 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 mera mai atombeli mutuli kolote. Du ska inte läsa det som han som brukar göra, dricker upp vatten och ställer sig. Man måste förstå först Jesus identitet. Jesus azale, nzambe moko, atomisama ina compassion. Jesus var en Gud full av barmhärtighet och kärlek. Azale konseli sabato. Han hjälpte människor. Yesu ne Lazaro akufi, Yesu alelaki. Na Lazarus do so great Jesus. Alors, elo nini yego sala sikoyo ye apeki sabatu wana bake no ko kunda mo moeli na bango. Tamke ye azalaki na kunda ya Lazar. He can come to say at han förbjöd den man att gå begrava sin pappa. Alors, ya han hade förbjudit ya yambo. Ko comprendre notre identité na Jesus. Pourquoi alobi makambo? Therefore so that we must förstå Jesus identitet först innan vi förstår det han menar. Ali ko lexa bisote. So ki goma to linko landai. Han vill bevisa för oss att om vi vill verkligen följa honom, to sala distraite. So ska vi inte distrahera oss av någonting. Na ba makambo oyo ezali ko tungisa biso. Mes saker som bekymrar oss. Tusen är distraherade när man kommer oil eller inte tungisar biso. Vi ska inte vara distraherade av saker som bekymrar oss. Eftersom mutuana är här i kyrkan så Jesus det mokonzi. När han kom till Jesus och sa här. Kika nanu. Låt mig. Na kende ko. Gå och begrava min pappa. Kunda pappa na ai. Par rapport ya liwo ya Lazar ndeko ya Lazar ya mwasi ayaki nakolela albi mokonzi Lazar akufi on maniye informe nari Lazarus dog hans syster kom till Jesus och sa Herren parce que ya yaki ezali identité na Yesu för att denna kvinna visste vem Jesus var men oyo ayaba kite. Men den här visste inte vem Jesus var. Han kanske upplevde bara mirakel som Jesus gjorde. Men han hade inte förstått att den människa han pratade med hade makten att säga till den döda att stiga upp. Jag menar att komprende att jag vill så att jag vill ha kände. Därför så han lämnade. Utsvart, tika bango, landa gai. Ant
antingen lämnar du dem och följer mig eller så går du till dem. Parce que a comprendre que te ye oyo azana na posa a comprendre nan Yesu azali nan. Jesus ville att han skulle förstå vem han verkligen var. Azana ki lokola bato bazotune ba question te lokola Philippe to Thomas. Han var inte som Thomas och Filippus. De som hade sina hjärtan till Jesus och trodde att om Jesus försvinner så försvinner vi också. Men vi såg komma med en situation. Och det händer oss sådana situationer. Vi har bara en enda väg och det är Jesus. Men mamma var komplett och jag kan visa till mig. Problemet är. Ibland så säger vi till Jesus indirekt genom våra syskon. Jag ska komma, det finns inga problem. Låt mig ta hand om mina problem, jag kommer att komma. Och det är normalt för de som inte vet vem Jesus är. Om de visste vem Jesus är. De tar med sig sina problem till Jesus. Och de säger, låt mig först ta hand om mina problem. Och det är det som Jesus ville säga till den här mannen för att vi skulle förstå. Om vi inte vet vem Jesus är på verkligheten så kan vi säga att han är elak. Hur kan han säga till någon som har förlorat någon? Jesus är kärlek. Halleluja. Så ki yo nanga eto zalina esika oyo. Om du och mig befinner oss på denna plats. Parce que vraiment tu limite Jesus à son abyss. Therefore that we behöver hans hjälp. Den väg som Jesus banar för oss för att vi ska nå till Fadern. Det är på samma vägen som vi har lösningar för våra problem. Amen. Vi ska inte vara distraherade. Som de här människor. Oh yasuka ye azabuta la la vie na ye. O sister mama tita bora po sitenge clear. Alleluia. Yesu lo bilanda na ye azuta nan. Yesu so follow me o han tog on kinse. Tara ba mama ona viva ki bien na tika na makamboyo. Ska ye lem na alla de här fina upplevelserna. Alleluia. Amen. Banzi la ta banzi lebe. Titta, det finns många vägar. Vraiment là va souvenir à madame Ozali. Alléluia. Vi vet att vi har många minnen, bra minnen. Men de to vivre na posa ya makamboyo to sala kateta to zali na Egypte. Alléluia. Vi ska inte fortsätta leva med de tankar och de saker som vi hade i Egypten. Parce que y a encore des petits aïe comme misa biso na nzela oyo Yesu a tracé. För att det är de saker som håller oss borta från vägen som Jesus har banat. Och det är de här vägarna, de är mörka. De är vägar där det finns ljuset bara i början. Om du går in så får du en till lampa. Och så vandrar du när du kommer i mitten så finns det en tunnel. Så befinner du dig i en tunnel. Halleluja. Och det börjar likna en labyrint. Du vet inte var du kom in. Halleluja. Du går fram och tillbaka och återvänder på det samma plats som du var.
biseko bisekomo pozo mona mo lisusu teko ma problème. On devine fourchette et samma väg för att få de glädjande saker och de finns inte längre. Och linobima porte pe ozo mona ngote. On devine gå ut men du hittar inte vägen tillbaka. Après nous on dit basé pour quoi? Och vad händer sen? Depression. Depression. Du kommer deprimé. Du blir deprimerad. Soucier continue na montema. Du får massa bekymmer i hjärtat. Ne moment où on a montu ami qui a commencé à comment on a maintenant si que non vie n'angai et baby hour. On se forstår att mitt liv är förstört. Parce que nous on a sonné là. For that you hit the end of the line. Poi diable a son abisso le voilà soso. Alléluia. Hier vous l'aime tort à son Hans. Biso to wagi na muhibi moko a quartier kalala tozo okola a kwa ba mbuba ti na porte andabu na bango soka ba soso ba koti akani forte. Alléluia. There you have met also fans the head man som kastade ut nötter ända tills hans dom. Boemi masolo na pongwe zaidi mimi ba minga soso. Och när kycklingarna kommer och betar och betar och sen när de kommer framför hans dörr så tar han dem. Precis ma! Makambu diabla ya sala ya kuona. Och det är på samma sätt som er. Na kena na ya kwa kia kwa kia kwa kia makambu nyoso ese pesa kwa. På hans väg så sår han allting som gör er oss glädje. Och så okendo så okendo så okendo så okendo så okendo. Och så går du och du är så. Men det är om hon limon och kake lamuki. Esi lo yebi su place aux alités. On a din ande vakna så hittar du inte vägen. Alléluia. Amen. Na kokene musika teme lindi sikoyo. Eli ko lo bana biso na mokona lelo. Jag ska inte vara lång, men den här uppmaning till oss idag. Te bomo yezaka pa na Yesu. Amen. Livet finns bara hos Jesus. Ne na chapitre babike bisika ezali esika na ezali esika na ezali. Okej, okay, den här kapitel så står det skrivet att vi, du har en plats och jag har min. Eller vad ni måste så kito cheli motema na ikambu oyo. Det första vi ska göra det är att lämna våra hjärtan till det här. To muna deo makamunyo se kwa yasi ma ezali ma na motu ya mimi. Och allting som kommer efter det här har ingen värde. Men ezali mtu mususu te oyo akuki komema biso na nzela. Men det finns ingen annan som kan leda oss till denna väg. Jesu Masia. Det är bara Jesus. Oya zali liloba. Han som är ordet. Azali solo. Han som är sanningen. Pe azali bomo. Han som är livet. Komezire ba problem na yote. Du ska inte mäta dina problem. Komema moyo mokote. Du ska inte bära dem själv. Yaka na mobala Yesu. Ta med dem till Jesus. Parce qu'il y a Zalinze là. Han är vägen. A comment on a vraiment été mieux aux années à commis Tungisa, mais on y est quand même pas inaïe. Alléluia. Han kommer och ser, du som har massa problem, men du kommer till honom ändå. A comment on a été que, yo y est pas naïe, o y est quand même c'est pas problème naïe, mais y a l'obi naïe, tant qu'il y a l'obi, yo l'obi zéla naïe. Yesu a l'obi que, Azali na ndakute, azali nesika kozela yo na ngai te. Esengenile biso nde tolanda ye. Alleluia. Han vill inte att du ska komma till honom med dina problem. Han vill inte att du ska komma till honom med dina problem och säga: jag har de här problemen, vänta på mig. När jag har löst dem så ska jag komma. Han säger: kom nu, jag har inget hem att ta emot dig här. Totika kontala ma problem na biso na dimension ya musuni. Vi ska inte se på våra problem på ett köttligt sätt. Så vi totali ya mona dimension musuni to komuna mweza kilo pesa lipasi. Om vi ser på dem på detta sättet så kommer de att bli jättestora och tunga. Men så vi totika mopa na Yesu. Men om vi lämnar dem till Jesus. Et quand nous sommes pour sortir qui kimia des années en tête. Le first we come to for the freed yeta. Mais si n'allez vous juger de makambo ba problème on a na moi mes colons mais kimia des années en tête. Oh, I've said vilka problem som jag går igenom, jag kommer att ha frid i mitt hjärta. Alléluia. Et Seigneur tombe ma kimia on a passé kimia on a. Ya monde monte comme ça la tête au landa banzela mon sous.
Vi måste ha denna frid, för det är den som kommer att hålla oss på vägen, inte att börja söka hit och dit. Och vi ska inte leta efter det som ger oss glädje i världen, för vi kommer att stiga in i en labyrint som vi inte kommer att hitta vägen till. Halleluja. Amen. Vi har levt med människor som hade många problem. Och Gud erbjuder denna människa frälsning. Men motoyo a biki na mama moko parce que a senti que nzambe na mama ana a convaincre pe azali katikati naye. Och under en stund så blir denna människa övertygad och känner att Gud är i sig. Men eloko moko motoyo boye azali ko kanisa te Yesu azali lokola alvedon. Och denna människa kanske tror att Jesus är som Alvedon. Vad betyder det? Så kommer Alvedon att slippa sig och tycker ni ju. Om du tar Alvedon och huvudvärk släpper, så lämnar du Alvedon. Men Jesus är inte så. Jesus är inte så. Bombo ina Jesus är väl en libella. Om du följer Jesus. Så ni kan peka ni en libella landa Jesus och gå zana med en libella. Om du följer Jesus. Så ni kan nomi kweza la guérison zana Jesus. Om du följer Jesus så kommer du att få frid, du kommer att bli hela, du kommer att få allting som varar i evigheten. Parce que il est azali solo. För att han är Zila. Sanningen, vägen Bebo. Och livet. Amen. Oh,
Tu as besoin de la colonie.